Tjena alla, det är Hampus här igen. Tjena, det är Hampus här. Tjena alla, och välkomna till Hampus Indie Fredag. Tjena, det är Hampus här. Tjena alla prenumeranter och tittare. Tjena, det är Hampus här igen. Tjena, det är Hampus här. Det är även nu gjort. 1000 prenumeranter. Det är helt otroligt. Alltså, 1000 prenumeranter. Det är inte lite människor. Det skulle fylla typ 2 biosalonger om alla skulle liksom samlas på en plats. Det har verkligen gått fort sedan jag började den här kanalen. Sen jag la ut de första spårdelarna och allt det där. Det har blivit mycket bättre nu i alla fall på kanalen än vad jag började med liksom. Vad jag själv tycker. Men så det är ju kul. Och siffrorna stiger ju fortare och fortare och fortare i prenumerantantal med. Så jag antar att ni gillar det jag gör. Så jag kommer ju bara fortsätta med det jag gör. Okej, nu till det här firandet. Alltså 1000 prenumeranter, det är inte någonting man får varje dag liksom. Det händer liksom bara en gång, om ni förstår vad jag menar. Så jag vet inte hur jag ska fira detta riktigt. Jag hade tänkt att lägga upp någon liten så här specialvideodel där jag spelar någonting. Och några grejer och sådär. Grejen var så här, att jag tänkte planera något jättestort och ha som fira och fira liksom tusenprenumeranter, men jag har bara inte liksom hunnit planera någonting. Så liksom ena stunden då hade jag typ 940 prenumeranter eller någonting, och då tänkte jag, men det är lugnt, jag ska hinna planera någonting typ den här veckan. Och sen en vecka efter, då visade det sig att jag har typ 992 prenumeranter, så då blev det lite bråttom, så nu kan jag förstå. Men så jag har egentligen inte planerat någonting. Ja, så jag lämnar beslutet till er. Är det någonting ni vill se? Någonting roligt kanske, spel, jag vet inte. Som jag ska spela, så skriv gärna det. Bara inte något jättedyrt, för jag har inte så mycket pengar nämligen. Jag kommer få massa pengar så småningom. Men just nu så har jag köpt en del förnödenheter som är ganska dyra. Och jag har inte haft råd med någonting annat än det, så jag kommer inte gå in på riktigt vad det är just nu. Men jag hoppas ni förstår mig i alla fall. Men om ni har något förslag på någonting annat simpelt som jag kan göra, så skriver ni det. Smalfan och jag, vi ska förmodligen lana nu i veckan i alla fall. Så grejen var att vi tänkte göra någon typ av tillställning. Kanske livestream, jag vet inte. Någon tillställning i alla fall. Jag vet som sagt inte vad, men det får vi se. Typ att vi spelar någonting ihop eller någonting sånt där. Och om ni inte ens har kollat på Smalfans kanal, så tycker ni borde göra det först. Hans kanal, den är ungefär som min. Han lägger ut Let's Plays och sådär. Så jag lägger en länk till hans kanal nere i videoinformationen. I alla fall. Okej, livestreams. Jag har faktiskt skitbra internet, så jag skulle potentiellt kunna göra en livestream när jag vill nu. Jag har bara inte riktigt hunnit planera in någonting sånt. Men ja, det ska nog komma en livestream i alla fall någon gång. Så det skulle vara kul. Kanske någon gång i veckan, om jag hinner och så. Det hade varit skitkul. Jag vet inte riktigt vad ni vill säga att jag spelar för spel då. Men jag har tänkt lite så här typ Minecraft, lite... Ja, Minecraft är väl huvudspelet egentligen som jag har tänkt. Och då är det kul att spela med andra och sådär i liksom livestreamen. Lite så här Q&A. Question and answering. Och sen typ... Jag vet inte. Jag har egentligen massor olika spel, men jag kommer inte på så många som jag skulle liksom... Alltså jag har ju massa spel. Jag skulle kunna lägga en lista med alla spel jag har till er. Jag vet inte. Ni kan få se min Steam-lista någon gång. Om ni vill. Nej, men i alla fall. Jag vet inte. Det var väl allt jag ville säga egentligen. Så, livestreams kommer. Någon gång. Ge gärna förslag på spel. Vad ni vill se från mig i framtiden och sådär. Och tack än en gång. För 1000 prenumeranter. Alltså tänk, 1000 subs. Just det var en grej till. Nej, det var egentligen ingen grej till. Men tänk så här. Ett år sedan var det ungefär jag la ut min första del på kanalen. Så inom ett år har ett... Nu dog jag. Första gången den här matchen, det var inte dåligt. Nej, det var inte första gången alls. Andra gången, men ja, det var en dålig dag. I alla fall. vad sa jag nu? Just det, ett år. Tänk att jag har fått 1000 prenumeranter i ett år. Jag vet inte vad ni tycker, men jag tycker det låter ganska bra. Så förhoppningsvis så kommer det fortsätta växa. Och jag kan fortsätta sprida mitt budskap. Om att grisar ska vara fria och inte bo i buren. Ni förstår vad jag menar, va?
grisar. Nej, okej. Okay. Det där var helt meningslöst. Jag vet inte varför jag sa det just. Men i alla fall. Jag vet inte varför jag håller på att snacka. Förmodligen för att jag vill dra ut på den här videon så ni kan se slutet på den här matchen. Men det kommer inte jag i alla fall. Men, skillspeed. Nej. Ja, i alla fall. Tack än en gång. Så syns vi i någon specialvideo. Jag kommer förmodligen göra något indie-spel nu idag. Bara för att fira. Men vi får se. Så, ja. Det var väl allt jag ville säga. Fortsätt vara prenumererade. Så kommer det mer grejer i framtiden. Hej då!